politiska arbetet som ju har pågått för många av oss i många decennier. Och jag tror att alla ni vet här att jag har hållit på länge. Att jag gjorde det länge i Vänsterpartiet, att jag lämnade Vänsterpartiet och var med och startade Feministiskt initiativ. Och nu är det det som gäller. Och där är jag då partiledare. Kan man säga. Och jag har då blivit inbjuden att ha ett homeparty här, och det tycker jag är väldigt roligt, för det är det roligaste som finns faktiskt. Och homeparty är ju ett möteskoncept, kan man säga, som jag drog igång ett år före valet 2014. Och det hade att göra med att det började växa intresset för feminismen och Feministiskt initiativ hösten 2013, alltså ett år innan valet. Det var många som kom och frågade, när har ni möten, när kan vi komma och lyssna och sådär. Och då är det ju så att Feministiskt initiativ är ju en volontär organisation. Vi jobbar ju gratis hela tiden på vår fritid. Och vi har inte pengar, vi har inte personal. Vi har inget högkvarter någonstans, utan vi finns på nätet och hyr in oss lite här och där när vi har möten. Så jag var tvungen att säga att nej, vi har inga möten. Nej, det blev ju fullständigt ohållbart. Och då tänkte jag så här, ja men om det nu är någon som skulle ha fixat något möte i Hallstahammar och bjudit in mig en torsdagkväll och jag kommer dit och det kommer 25 personer, så skulle jag tycka det vore helt okej. Så då kom jag på så här och sa så här istället, okej, kan du samla minst 25 hemma hos dig? Så kommer jag. Det jag behöver är blädderblock, papper, pennor i olika färger och rita med. Det har jag inte sagt det heller. Nej, men gud vad vi har slarvat i kommunikationen. Det ska vara rött och blått och grönt och svart. Är det någon som har några pennor? Ja. Titta här, det finns alltid. Ja, det är... Här kommer det bara man andas. Precis, och då är det det jag behöver. Och sen så brukar det då gå ut också då att alla ska ha papper och penna. Och skälet är att det finns några saker som ingår i det här möteskonceptet som jag inte heller har talat om. Ibland talar jag inte om det. Det här brukar jag ju tala om. Men det som ingår i det här möteskonceptet är nämligen ett par saker. Det ena är att ni alla ska bli medlemmar i Feministiskt initiativ. Det visste ni ju inte innan. Nej. Det kom som en överraskning, men jag ville bara säga det, att det är liksom meningen med föreningen. Och även om ni inte blir aktivister till 110% redan imorgon, så ska ni veta att det betyder oerhört mycket för oss som håller på att vi har en växande skara medlemmar som vi vet är supporter och som vi har i ryggen när vi ska gå in i en ny valrörelse. Så det är viktigt. Det andra som ni inte heller har fått reda på, det är att i detta ingår att ni alla var och en ska tala med 5 andra personer. Ni ska inte kasta er över samma naturligtvis, utan 5 unika personer ska var och en av er tala med och då berätta om det som jag kommer att berätta om här. Och det är därför som ni skulle rita. Nu har ni en eminent sekreterare i det här huset som kommer se till att ni får det som jag kommer att rita här, så att ni har det. Ni vet, ni kommer att tänka så här, ja men gud vad var det hon sa, hur fick hon ihop det där, jag kommer inte ihåg och så. Och då är det väldigt bra att rita. Det är därför som ni skulle rita. Förstår ni? Men även om ni inte ritar själva så kommer det komma, och ni ska tala med 5 personer var och en. Det är så vi har byggt hela Feministiskt initiativ. Vi tar de som är närmast, som tar de som är närmast, som tar de som är närmast. Och nu är ni närmast mig, och då får ni det här uppdraget att föra vidare. Är det okej? Ja. Vad bra, för annars så går jag hem. Okej. Okay. Då ska vi börja, och det som jag ska reda ut här, det är ju varför vi finns i Feministiskt initiativ överhuvudtaget och varför det är nödvändigt att vidga vår uppfattning om vad politiken ska innefatta och föra in de frågor som handlar om jämställdhet och frihet från diskriminering, det vill säga stärka mänskliga rättigheter. Varför det är viktigt att föra in det i politiken och inte acceptera att det betraktas och behandlas som sidofrågor och särintressen, som det har gjort i alla tider. Vi kan ju ställa oss frågan, tycker jag, vi lever i en demokrati, det ska vi vara väldigt glada för. Och det betyder att det är vi. Demokrati betyder vi. Det är vi som ska vara med och bestämma. Inte sant? Grunden i demokratin är respekt för varje människas lika värde. Och om det där fungerade då, så skulle vi ju ha ett fantastiskt samhälle. Inte sant?
utan diskriminering, utan olika behandling. Och det har vi ju inte, det vet vi ju. Alltså måste det finnas andra tankegångar också i samhället, parallellt med det här demokrati, det är vi och respekt för varje människas lika värde. Det finns tankegångar som går ut på att en del anser sig ha rätt att bestämma mer än andra. För att. Och så kommer det något för att. Jo, men det där med demokrati, det är då jättebra. Men, ja, men här måste nog vi bestämma lite mer för att. Är ni med? Det är de här förratten som jag ska synliggöra här genom att rita. Det handlar alltså om tankegångar som man kan kalla för dominans. Det handlar om normbildning, det handlar om sådana saker. Och för att när vi ska göra någonting åt det här, om vi vill det på allvar, vilket vi vill då i Feministiskt initiativ. Vi vill ju ha jämställdhet, inte bara på pappret, inte bara i den politiska retoriken, utan i den samhälleliga praktiken. Och för att åstadkomma det så måste vi ju synliggöra hur det motståndet ser ut. För det är ju alldeles uppenbart att det finns ett motstånd, eller hur? Alla säger ju, ja vi ska ha jämställdhet, hurra vad det blir bra. Jaha, och sen då? Vad är alla politiska förslag som leder fram till detta? Vilka partier driver det? Det är ju väldigt många som har haft väldigt lång tid på sig att göra väldigt mycket. Men det har inte blivit gjort. Alltså finns det ett motstånd. Och hur det fungerar och vilka uttryck det tar sig är det som det här ska handla om. Det handlar alltså om demokrati. Det handlar om att synliggöra de mönster av makt som idag står i vägen för att vi ska få den samhällsutveckling som ska leda fram till jämställdhet och frihet från diskriminering. Är ni med? Ja. Och då ska du som nu är sekreterare lämna det där skrivandet och så tar du fram ett rent papper. Ja. Jag har en konstnär bakom mig. Ja, det är bra. Ja, och så lägger du ner den där så det blir en rektangel. Så. Och så delar du in det i tre lika stora sektioner genom att dra två streck. Just. För jag kommer nämligen att göra tre stycken illustrationer här och jag kommer bläddra så. Men för att du ska få det på ett och samma papper och du också som ritar där så gör ni på det sättet. Okej? Okay? Är det någon annan som har papper så gör ni likadant. Mm. Då börjar vi hörni, jag tror jag drar den här lite hit så att jag inte, det är svårt för er att se där, men det får gå det här. Och då börjar jag med att fråga er då, vad är det vanligaste skälet till att en del människor anser sig ha rätt att bestämma mer än andra? Vilka är det som har mest makt i vårt samhälle? Pengar. Det vet vi alla. I vårt samhälle. Har man mer pengar så har man också mer makt och inflytande än om man har lite pengar. Intressant. Det är vi alla överens om. Sen kan vi tycka vad vi vill om det, men det är så det ser ut. Och då ska vi rita det. Då ska ni som ritar rita er första vänstra sektion där. Och då ritar vi pengar så här. Här uppe är man rik eller man har kapital. Jösses, vad den där var. Ja, ja. Här är man fattig eller man har sin arbetskraft. Och så kan vi fråga oss, hur är det där fördelat då i landet? Finns det finns det någon illustration på det? Ja, man brukar tala om tre stycken olika grupper. Tre stycken olika socioekonomiska grupper brukar man prata om. Det ordet har ni hört, eller hur? Det finns ett litet behändigt ord man kan använda om man inte vill säga socioekonomiska grupper. Vad säger man då? Klass. Klass. Precis. Det är inte struket ur ordlistan. Och inte i praktiken heller. Sverige är ett klassamhälle, precis som alla andra. Det är ingen större dramatik i det. Hur glest det är emellan här, det beror på vilken politik som förs. Och det beror på vilken utgångspunkt de som har majoriteten har när man tittar på vad är det som är drivkrafterna i samhället. Tänker man sig att med drivkrafterna i samhället är att enskilda individer kan komma uppåt och framåt så kommer resten efter så här. Då kanske man tycker det är bra att det är lite glest här för då rycker folk upp sig och tar i. Man kan ha en annan idé och det är att det ska vara en mer sammanpressad modell som många får en gemensam trampolin att ta sats ifrån. Det är olika sätt att se det, olika politik som förs, inte sant? Det här är en struktur här uppe. Tycker man att man har rätt att bestämma mer. Man måste bestämma mer. Det är inte för att man egentligen vill, men man måste för att det är förknippat med väldigt mycket risker
att ha kapital. Det ska placeras, det ska förmeras, helst fort, inte sant? Och det är alltid oro på de ekonomiska marknaderna. Det blåser på börsen, det är tsunami i världsekonomin. Och hur går det nu med Brexit och Trump och Kina som ska ta över? Och det, eller hur? Det är ju jättemycket hit och dit och upp och ner hela tiden. Det är väldiga risker. Och för att kompensera för de riskerna så måste man alltså ha kontroll, makt. Det är det handlar om. Här har man ju så regel jobbat ihop de här pengarna. Där tycker man det är väl vi som ska bestämma. Sant? I den här strukturen bestämmer vi inte själva från början var vi är som individer. Vi slår inte upp våra ögon på BB där det finns kvar och säger tjo hej, jag hoppar in här, det verkar vara party. Så går det ju inte till, utan var vi hamnar här, det beror alldeles på vad våra föräldrar är. Och beroende på var vi hamnar här så har vi väldigt olika verklighet, olika vardag, olika makt, olika möjligheter. Och det formar oss som individer, våra åsikter och våra värderingar. Inte sant? Det man tycker rättvisa här kanske man inte alls tycker rättvisa där. Och det man tycker rättvisa där kanske man inte tycker rättvisa där. Eller hur? Vi tycker olika. Det blir alltså konflikter, strukturella konflikter, och det ritar vi så här. Med pilar åt bägge håll, säger jag till er som ritar. Det betyder att det är strukturella konflikter. Det är alltså inte enskilda individer som gruffar om någon påle eller pinne någonstans. Utan det här är konflikter som växer fram ur det faktum att vi lever olika liv. Olika vardag, olika verklighet, och det formar våra åsikter och våra idéer och våra värderingar. Det är klart. Mm. Hur gör vi då? Med det här. För vi har ju samtidigt att bestämma en massa saker ihop omkring det som vi uppfattar som vårt gemensamma, det vill säga samhället. Vi ska ju fatta beslut hela tiden, i samtiden och inför framtiden, om hur vi ska ha det tillsammans. Hur ska vi ha det med kollektivtrafiken? Hur ska vi ha det med motorlederna? Hur ska vi ha det med äldreboendet? Hur ska vi ha det med pensionerna? Hur ska vi ha det med förskolan? Hur stora ska grupperna vara? Hur ska vi ha det med energipolitiken, miljöpolitiken, kulturpolitiken, med utrikespolitiken, säkerhetspolitiken? Det är ju en massa frågor där vi hela tiden måste fatta beslut för att samhället ska fungera. Inte sant? Och det ska vi då göra trots att vi tycker olika. Och hur gör vi då? Slår vi varandra på käften och den som är starkast vinner? Kompromiss. Va? Kompromiss. Vad sa du? Kompromiss. Kompromiss! Är det det första vi gör? Vi har partier. Vi har partier. Precis. Vi har en kunskap och en medvetenhet om de strukturella konflikterna som finns i ett klassamhälle. Vi har en vilja att hantera dem på ett mer civiliserat sätt än att slåss, åtminstone när det gäller inrikespolitiken. Vi har byggt upp ett system för att ta hand om de här konflikterna, strukturella konflikterna. En idé om att det är klart att alla inte kan sitta vid alla sammanträdesbord alltid. Och kan inte jag vara där så ska jag kunna skicka iväg någon som kan vara där, som tycker som jag. Och de som då tycker som jag eller som du finns då organiserade i de politiska partierna. Partiernas roll är att representera. Partiernas roll är att ta med sig de här olika åsikterna och värderingarna in i de olika parlamentariska rum som vi har byggt upp. Stadsdelsnämnden. Kommunfullmäktige i Stockholm, Stockholms läns landsting, riksdagen, EU-parlamentet. Partierna ska föra med sig erfarenheter, kunskaper och värderingar in i de här rummen, och där ska man diskutera, och så småningom så ska man votera, rösta, och det är förslag som får flest röster, så blir det. Inte sant? Det är det system som vi har byggt upp, det som vi kallar för representativ demokrati och parlamentarism. Det är uppbyggt för att kunna hantera de strukturella konflikter som finns i ett samhälle utan att vi ska slåss. Mm? Så då har vi de politiska partierna så här ungefär. Här är Kristdemokraterna, Moderaterna, här är Liberalerna, här är Centern, här är Sossarna, här är Miljöpartiet och här är Vänstern. Ungefär ska ni rita, ni som ritar. Man lägger ner det här så blir det ju höger-vänsterskalan. Jag kommer att komma till några flera partier, men det här är utgångspunkten.
Det här, deras roll är ingenting annat än att representera. Förankra, diskutera naturligtvis, så man vet vad det är man representerar. Eller hur? Och så föra med sig det. Vad sa du? Ja, det fungerar lite olika. Man kan väl säga, det, och det är ju det just nu kan man väl kanske fråga sig riktigt vad så, men tanken är god, får man ju säga. Det får man väl säga att det här är ett ganska bra system i förhållande till exempel diktatur. Det är ju ett annat sätt att styra ett land. Eller det som det heter numera, det heter inte diktatur. I alla fall inte om statsministern pratar, då heter det absolut monarki. Ja, det är lättare att sälja vapen då. Men så här ungefär ser det ut. Det är representativt så här. Men det här, svagheten i det här systemet är ju att det tenderar att stelna. Svagheten är ju att när det här systemet utarbetades är ju mer än 100 år sedan. Som man liksom har satt sig ner och diskuterat vad är det vi ska prata om här. För allt är ju inte gemensamma intressen. Det finns ju också privatlivet. Eller hur? Hur vi plåtar om våra skavsår och klipper gräset och allt möjligt sånt där. Det är liksom privatlivet och sen är det här som är det gemensamma. När man då definierade vad som är det gemensamma så gjordes det för över 100 år sedan. Och då gjordes det av män för män och med mäns mycket begränsade synfält när det gäller kvinnor och kvinnors liv. För kvinnor var privat egendom. Kvinnor och barn, det hade inte med det samhälleliga att göra, utan det var ju privat egendom. Kvinnor hade inte rösträtt, kvinnor var inte valbara. Inte sant? När erövrade kvinnor rösträtt och valbarhet i Sverige? Ja, det är mindre än 100 år sedan. Och då, om man tittar på historien, ni följer säkert Fröken Frimans krig. Och ni kanske också har sett dokumentärerna, kvinnorna på Fröken Frimans tid. Och då ser man ju vilket enormt arbete de var tvungna att lägga ner för att övertyga den här majoriteten av män. Som från höger till vänster tyckte att kvinnor hade inte där att göra. Kvinnor kunde nämligen inte fatta beslut. Och det var ju det man gjorde där. Och dessutom så skulle ju familjerna lösas upp och hela samhället skulle ju rasa ner i avgrunden. Men när då kvinnor drev igenom och fick igenom detta så är det väldigt tydligt att det var en uppfattning då om att ja, det, nu får de väl ändå komma med här då. Men då skulle kvinnor vara med som representanter för sitt kön. Inte för att komma in och prata om allting med männen på likvärdig basis, utan då skulle kvinnorna prata om hur det var att vara kvinna då. Gärna med andra kvinnor från andra partier, gärna i särskilda rum. Det var alldeles tydligt att detta var ett särintresse som kom in, en sidofråga. Det var ju inte politik egentligen. Och det där synsättet har ju präglat politiken i alla tider och gör fortfarande. Man kan ju fråga sig, tycker jag, år 2017, varför har så många av partierna här kvinnoförbund? De har partiet och sen har de kvinnoförbundet och sen har de ungdomsförbundet, de är ju inte att lita på heller. Och sen har de lite småförbund för olika som man tycker minoriteter. Varför är det på detta sättet? Ingen partiledare från något av partierna som har kvinnoförbund går ut och säger ja, vi har så mycket och så starka patriarkala strukturer i vårt parti så kvinnorna behöver ett eget rum så att de kan prata ostört och diskutera utan att bli avbrutna och ner överkörda utav männen, så därför har vi kvinnoförbund. Det är ingen som säger. Nej. Så varför har man kvinnoförbund? Tycker jag är en väldigt bra fråga. Det är också så att många av de problem som handlar om kvinnors rättigheter är definierade som kvinnofrågor. Och förväntas också då diskuteras bara bland kvinnor. Ett sånt gigantiskt samhällsproblem som mäns våld mot kvinnor definieras väldigt ofta som en kvinnofråga. Som särskilt engagerade kvinnor kan hålla på med och gärna jobba gratis i kvinnojourer. Och så ska man ansöka om pengar varje år. Va? Har ni förstått? Det är någon som tror att det går över nästa år. Det är ju inte klokt alltså. Och det där är väldigt tydliga illustrationer på att det fortfarande finns en mental bild av att vissa frågor är kvinnofrågor, sidofrågor och särintressen. Så det betyder då att när vi i Feministiskt initiativ har gett oss den på att de här frågorna ska in i politiken. Det är inte sidofrågor och särintressen, det handlar om mänskliga rättigheter och demokrati. Då måste vi alltså vidga vår idé om vad politiken ska innefatta. Inte sant? Mm. Och det kan man ju tycka så här, oj, hur ska det gå?
Ja, det går naturligtvis jättebra. Det är ju det man måste göra hela tiden för att utveckla demokratin, vitalisera de demokratiska processerna. Då måste vi in med ny kunskap och det måste med nödvändighet ske också av nya personer och nya organisationer, eftersom de gamla sitter där de sitter för det de har gjort, inte för att de ska göra något annat. Är ni med? Och det har ju skett förr. Vilket av de här partierna har inte 100 år på nacken? Miljöpartiet. Jag tror att det är flera av er här som kommer ihåg kanske när de bildades. När bildades de? 83. Va? 83. 80? Börjar de? Varför kom de då? Räckte det inte? Vi hade 6 partier, räckte inte det? Kärnkraften var den utlösande faktorn. Intressant. Under hela 70-talet så växte utanför partipolitiken diskussionen om hur har vi det ställt här egentligen nu med det här sättet vi har att leva och producera och konsumera. Det håller inte. Det var skogsdöd i Tyskland, det var flämtande sälar på Bohusläns klipper och det var mycket larmrapporter som kom. Kommer ni ihåg det? Och det var massa föreningar här, Fältbiologerna, Jordens vänner, Framtiden i våra händer. Naturskyddsföreningen var många som var väldigt kunniga och aktiva och som försökte påverka politikerna att förstå att det går inte detta med ständigt ökad materiell tillväxt utan hänsyn till vad klotet pallar med. Inte sant? Och sen i slutet på 70-talet så kom också frågan om kärnkraft, energin, kom in i den här diskussionen. För det visade sig, man ritar ju kurvor framåt, prognoser, och det visade sig att det här sättet som vi hade att leva då, det som vi höll på att utveckla, krävde allt mer energi. Kurvan gick så här och vattenkraften gick här. Så vad skulle vi göra här då? Och då kom den internationella kärnkraftsindustrin som hand i handske och sa, vi har lösningen, kärnkraft. Jättebra, jättebilligt, jättesäkert. Ingen smutsig rök ur några skorstenar. Det ska vi ha. Och så började en diskussion om detta. Kommer ni ihåg? Om det var bra eller inte. Och det hade man lite, ja, man hade lite svårt att bestämma sig här. Här blev man ganska tidigt ganska klar över att det inte var bra. Och här, så försökte man påverka politikerna och det gick inte så bra. Till slut så sa man här i miljörörelsen, miljö- och energipolitiska rörelsen, vi kräver en folkomröstning för ni har inte tillräckliga kunskaper, ni är inte representativa för folket. Ja, sa man, det är ju vi som är folkvalda, det är vi som ska besluta, det ska inte vara någon folkomröstning. Vi kräver folkomröstning, nej det vill vi inte ha. Och så hände en olycka i Harrisburg i USA, kommer ni ihåg det? Som skakade om alla sa, oj oj oj, det var ju osannolikt att det skulle kunna hända en olycka. Kommer ni ihåg Tage Danielsson, nu hade det osannolika blivit sannolikt. Och så plötsligt så, ja okej, folkomröstning. Och då skulle vi rösta på vad då? Ja, det blev 3 linjer, kommer ni ihåg? Linje 1 som var bygg fort mycket. Det drevs av Moderaterna och Svenskt Näringsliv. Linje 2 som var å ena sidan och andra sidan. Ja, det är problem med kärnkraften. Den är väl inte 100% säker. Men vi måste ju ha någonting i det här glappet här. Tänk på industrin och jobben och sådär. Ja, men det är ju problem. Det kan ju bli avfallet, vi vet inte. Nej, men tänk på jobben här. Ja, men vi måste ju. Ja, men tänk på jobben. Och så höll det på sådär. Det formerades i en linje som hette linje 2. Kommer ni ihåg? Som drevs av Socialdemokraterna och Liberalerna. Och sen så fanns det linje 3 som i samarbete med den här brokiga miljörörelsen enade sig om 3 argument för att säga nej. 1, det är ett väldigt dyrt sätt att koka vatten på. 2, det är väldigt farligt när det står där och puttrar. Det kan hända olyckor som får oöverstigliga konsekvenser. Och det har vi ju sett flera av sedan dess. 3, vi vet inte vad vi ska göra av det radioaktiva avfallet som är radioaktivt i 100 000-tals år. Vet vi fortfarande inte. De 3 argumenten enade miljö och energipolitiska rörelsen och 3 så udda partier som Vänsterpartiet, Centerpartiet och Kristdemokraterna. Ni förstår vilket jävla gäng. De hade aldrig varit så intima med varandra, varken förr eller senare ska jag säga. Men som nu var ute i kampanj och stod på gator och torg och tjo och tjim. Och det var ju en fröjd att se Kristdemokraterna och Centerpartisten. De hade aldrig haft så roligt i hela sitt liv. Det är ju inga kampanjaktivistorganisationer. Så här. Men nu var de ute och tjoa och tjoa. Mera, mera möten, mera. Så här. Oh, det var väldigt roligt ska jag säga. Folkomröstningen var våren 1980. Och inget utav 1, 2, 3 fick egen majoritet. Och då skulle man tolka folkomröstningen. Och då var det riksdagen som skulle tolka och då tolkar man så här. Ja, linje 1 är bygga för att driva. Linje 2 är bygga för att riva. Och linje 3 var bygga inte. Om vi tar bort driva och riva
så har vi två bygg. Slår vi ihop dem så får de majoritet. Ja, så gick det till. Och sen så skulle man, så vi skulle bygga och sen så skulle vi avveckla med förnuft. Hette det, kommer ni ihåg? Ja, det skulle ha varit klart före 2010. Ja. Men i alla fall, då, det var ju en väldigt grov, får man ju säga, politisk manipulation. Och då tog det hus i helvete här. Och så sa man så här, det här håller inte. Vi måste in med kunskap i politiken. Vi måste in med den dimensionen av politiken som vi kan rita in så här. Och där målet är hållbarhet. Alltså alla konflikter som är mellan idén om ständig exploatering av jordens resurser och det faktum vad detta klot pallar, orkar med, klarar av. Den konflikten mellan de kommersiella intressena och hållbarhet måste in i politiken. Vi kan inte lämna över det till kraft- och kärnkraftsindustrin. Utan det måste in här. Mm? Och för att få in den, vad skulle man göra då då? Jo, man fick bilda ett politiskt parti. För att få svenska folkets mandat att föra in de här analyserna och kunskaperna in i politiken. Och därför bildade man Miljöpartiet. Och då möttes man utav en massiv mobbing ifrån alla partier som redan var inne i riksdagen. Inget parti som är inne vill ha in något nytt. Det handlar ju om antal stolar. Det handlar om makt. Så alla partier mer eller mindre sa, nej, det där verkar ju inte riktigt klokt. Det där är inte politik, det där de håller på med. Det är ju såna här miljömuppar, de ska väl hålla sig i skogen ändå och lukta på sina blommor och lyssna på fåglar. Och så här, det är inte politik tycker vi. Det är friluftsfrågor, det finns ju massa organisationer för det. De kan väl vara där. Och så sa man att de såg inte riktigt kloka ut. De har långa skägg och koftor och sandaler. Och så tyckte man att de gjorde så konstiga saker. De kramade träd. Så det är väl inte politik, sa man. Så här. Det var klassiska härskartekniker från alla partier som satt i riksdagen. Fel frågor på fel sätt och drivet av fel personer. Och, sa alla partier, i den mån det är politik så har vi den. Ja, det behövs verkligen inget nytt. Jag var ju så småningom ledare i Vänsterpartiet och jag sa just det. Vänsterpartiet är ett miljöparti, det behövs verkligen inget nytt. Jag gjorde mitt jobb. Bra dessutom. Men de gav sig ju inte miljöpartisterna utan de fortsatte ju. De kom in i någon lokal församling, ni vet i någon kommun och sen i några fler och in i något landsting. De kom inte in i riksdagen första gången, inte andra gången, de kom in tredje gången. Det var lite sambatakt och det var lite virrigt det där så de åkte ut fjärde gången och så kom de in igen femte gången. Det tog 20 år det här för dem att bli ett, vad ska vi säga, ett riksdagsparti. Nu håller de på i en helt annan process som imploderar eller vad det heter, men det är en helt annan sak. Men det som hände under tiden som de höll på här var ju att alla var tvungna att läsa på. För de hade fått svenska folkets mandat i de församlingar där de satt att föra in de här analyserna, att få upp de här frågorna på dagordningen. Och då kunde ju inte någon fnysa åt att det var sådana här miljömuppar som skulle hållas i skogen. Utan då var man ju tvungen att läsa på. Och det fanns ju miljökunniga i alla partier, flera här och färre där. Men de fanns och de hade ju varit undanskoffade i en jordkula och så nu ligger det lågt, vi ska bygga kärnkraft där. Så här. De fick ju nu komma ut ur sina garderober, fick luft under vingarna, utbildade sina partigrupper. Så kunskapen om de här frågorna ökade. Man släppte taget omkring en gammal idé man hade haft om att det skulle handla om jordbruk. Så jordbruksutskottet blev miljöutskott och jordbruksministern blev miljöminister och jordbruksdepartementet blev miljödepartement. Så gick det till. När den här frågan gick från att vara ett särintresse och ett friluftsintresse till att bli en bärande del av politiken. Och det skedde ju inte bara i Sverige utan det skedde ju också internationellt. Eller hur? Det var bra. Det vidgade vår idé om vad politiken ska innefatta. Det höjde kunskapsnivån. Och det var nödvändigt att det skulle ske genom ett nytt parti och nya personer. Det vitaliserade hela den demokratiska processen och ökade tilltron till representativiteten i systemet. Inte sant? Tror ni att jag är krypto-miljöpartist? Jag vill illustrera någonting, helt rätt. Och jag vill bara tala om för er att det här är det som alltid måste pågå. Och det här är det som pågår nu. Här är Feministiskt initiativ som kommer med den här dimensionen i politiken. Och här handlar det om jämställdhet.
Här handlar det om frihet från diskriminering. Det är ingen som kan läsa här, men ni hör vad jag säger. Och det betyder att stärka mänskliga rättigheter. Det är vad det här handlar om. Det är att få in de här frågorna som fortfarande av många ses som sidofrågor och särintressen in i politiken på precis samma sätt. Och när vi kom första gången ut i offentligheten år 2005 och hade vår första kongress, så var ju precis kommentarerna likadana. Nämen, vad är det för några? Och det där är väl inte politik? Om man sa till mig som hade varit partiledare, varför ska du börja fråga en så? Ska du börja hålla på med det där? Och det här är ju inte, och media är ju alltid väldigt behjälpliga i sådana här situationer. Så de hittade väl någon mindre fråga som någon medlem hade skrivit om att vi ska ändra namnlagen så vi inte behöver ha så könsspecifika namn på våra barn. Så har det ju sett ut länge i många länder. Man kan heta Maria, man kan vara pojke eller flicka. Så det gick inte i Sverige då, nu kan man ju det. Ja, det var någon som hade skrivit det sånt, det tyckte vi att vi skulle driva. Jaha, titta nu ska Gudrun heter Gösta. Ah, så. Vi hade en fråga som vi fortfarande driver om en civilrättslig samlevnadsbalk istället för en äktenskapsbalk, för alla vill inte gifta sig. Men vi tycker alla ska ha skydd att inte bli ekonomiskt utnyttjade. Ah, fy vill ha bigami, skrev man då. Så att det var ju sådär. Och så tyckte man det var ju en bunt konstiga kärringar där och tittade så de såg ut och det hängde och slängde överallt. Och, ja. Och de har inte haft en karl på länge. Och nej. Och det var alla de här flosklerna haglade. Så såg det ut. Och så sa naturligtvis alla partier i den mån det är politik som de håller på med, så har vi den. Och Vänsterpartiets nuvarande partiledare Jonas Sjöstedt, som är mycket bra, han gör också sitt jobb och säger att Vänsterpartiet är ett feministiskt parti, det behövs inget nytt. Och det är intressant att man har varit med så länge som jag, för man hör ju hur det upprepar sig liksom. När vi nu kommer in då i olika församlingar, vi är ju inne i 13 kommuner. Vi är inne i EU-parlamentet och vi kommer snart med benägra bistånd, ni ska ju bli medlemmar allihopa. Så kommer vi också in i riksdagen. Det som händer under den här processen nu är ju att många tvingas att läsa på. Och vi lyfter de här frågorna i de kommuner vi sitter och plötsligt så börjar man tala om sånt här. Och hur är det i skolan nu då? Hur är det i förskolan med genuspedagogiken? Och hur är det med lönerna och anställningsformerna? Och vi driver rätten till heltid. Och massa sådana här frågor som tidigare har betraktats som sidofrågor och särintressen är nu på den politiska dagordningen. För att vi finns här. Och det här handlar om något så enkelt och något så svårt som att stärka respekten för mänskliga rättigheter. Frihet från diskriminering. Och det är en oerhört central fråga som har vuxit i tyngd sedan vi började. Och det beror på den politiska utveckling som vi har i Sverige och i andra länder med ökat inflytande för nationalism. Nationalistiska organiserade krafter som finns i Sverige i form av Sverigedemokraterna som har sina rötter i nationalsocialism och fascism. Det finns ju i många länder som ni vet. Och vi vet också vad händer när den här typen av partier får parlamentariskt inflytande. Ja, det kan vi ju se i länderna omkring oss. Vi kan ju titta på Polen och se där. Vad är det som ryker där? Ja, aborträtten, det lilla de hade kvar. För er som är lite yngre kan jag berätta att en gång i tiden så åkte svenska kvinnor till Polen för att göra abort. För att det var inte tillåtet här. Nu finns det inte den rätten kvar. Det finns ett litet nyckelhål kvar, inte mer. Stora kampanjer för att och så. Och man säger nej till asylsökande och så vidare. Ungern är också ett sådant exempel. Man ger sig också på då medier, den fria rättigheten att prata. Public service blir megafoner för nationalistiska statsbärande reklam, kan man ju säga. Det går väldigt fort. Och jag tycker att det är väldigt viktigt att förstå att det här är inte något litet främlingsfientligt enfrågeparti. Sverigedemokraterna är ett ideologiskt baserat parti. I deras texter står att grunden för deras politik är att människor är olika mycket värda. 100% värde har den som är svensk. Det vill säga det är nationen som ger värdet. Och svensk, då ska man ju kunna bevisa att man är det och då ska man ha bott här i generationer, generationer, generationer. Och man får inte gå för långt bak, för då kommer man ner till urbefolkningen, till samerna.
Och då är man inte längre svensk. Man får ju hålla i sig lite där när man är i bevistagen, så att säga. Men så är det. Man håller sig lite där på kanten och så framåt ett antal hundra år. Så då är man svensk. Sen kan man också tillförskansa sig mänskliga rättigheter genom att man är ingift eller man har kommit hit, föräldrarna kommer hit och man har jobbat in sig i det svenska samhället. Men det gäller bara så länge som man är lojal med nationens intressen och uttryck. Om man inte är det, då kan man bli berövad sina rättigheter. Och sen handlar det ju om, som vi alla vet, att väldigt många inte ska komma hit överhuvudtaget för att de inte är svenska. De har de inte här att göra. Det kan ju gå igen. Va? Nej, jag bara tänker ut. Ja. Men det här är ju grunden. De tänker sig ju Sverige, ett land, ett enat folk, en religion, en kultur, en familj, en typ av familj, ett kön och sen ett komplement. Och det här ligger som bas för all den politik som de lägger. Inom skatteområdet, inom kulturområdet, inom familjepolitiken, inom energipolitiken har ni sett det. De har kommit ut som klimatförnekare. De beskyller ju SMHI för att lägga ut falska rapporter om läget när det gäller klimatet. Så de vill dra ner anslagen dit och så vidare. Det är djupt konservativt, men framförallt så är det nationalistiskt. Och den största politiska motkraften mot nationalism är feminism. Här handlar det om nation, normer, det handlar om tradition, det handlar om militarism. Här handlar det om öppenhet, om normkritik, om antimilitarism. Det är en väldigt tydlig motpol. Jag vet inte om hur mycket ni tar del av den politiska utvecklingen, men efter valet så kunde ni läsa om att det hade inträtt en ny dimension i politiken. Inte bara höger-vänsterskalan, utan också den som man kallar då för, här kallar man den för TAN. Det betyder Traditional Authorian Nationalism. Och här talar man om det i termer utav GAL, och det betyder Green Alternative Libertarian. Alltså liberal. Va? Green Alternative Libertarian. Och libertarian betyder alltså liberal, alltså mänskliga, individuella mänskliga rättigheter. Och här handlar det om tradition, auktoritet och nationalism, nationsbegrepp och normer. Och det var den här skalan som rörde sig i senaste valet 2014. Allting annat stod i princip still. Sverigedemokraterna dubblade och Feministiskt initiativ gick fram 800%. Från 0,4 till 3,12. Så här, det var första valet som man identifierade den här dimensionen, som alltså inte nödvändigtvis handlar om pengar. Den här höger-vänsterskalan är ju i huvudsak uppbyggd omkring klassfrågan. Det är ju det som är själva nerven i detta. Här handlar det inte bara om det, utan här handlar det om många andra saker också. Ska jag visa er när vi går vidare. Är det klart det här, tycker ni? Vad det handlar om? Det är jätteklart. Det är inga frågor på det. Då ska jag bara säga också då, som en trend som finns i politiken nu och som ju i väldigt hög grad stärker nationalismen, det är ju den här blockpolitiken. Ni vet, här är ett gäng här och så är det ett gäng här. Det är lite knyckigt där, men i alla fall när det är val så är det ju så där. Och sen så säger ju alla att man ska man vinna ett val så måste man vinna mittenväljarna. Så det här gänget går ju hit då i sin politiska retorik. Och det här gänget går hit i sin politiska retorik. Och kvar blir det här, det ska ni rita här också. Ja, då blir det så här. Och det gör att väldigt många människor tycker att vad är det de säger? Och vem säger vad och varför? Och det blir väldigt obegripligt. Och framförallt väldigt internt. Och många människor känner, alltså de pratar ju inte om min verklighet i alla fall. De fattar inte hur jag har det eller hur vi har det. Utan de håller ju bara på med varann. Och det, politiken handlar bara liksom om vem som ska vara med vem. Och det handlar inte om verkligheten. Och dessutom sitter de där på sina feta bakar och med sina feta arvoden och jag är med och betalar här. Nej, de ska ha sig en spark i arslet. Och så röstar jag här. Det här anti-etablissemangsröstandet som vi ju har sett både i Sverige och i många andra länder nu.
är väldigt tydligt. Det är ju inte så att de som röstar här inte vet om att det är ett rasistiskt parti. Det är ingen som har, kan sväva i tvivelsmål om detta. Men det finns också andra saker som gör att man röstar här. För man tänker sig att det är att ge etablissemanget en spark i arslet. Och det är ju förödande. Alltså ju fler som tappar tilltron till politiken och till de demokratiska institutionerna, desto bättre går det för nationalisterna. Så är det ju överlag. Och det är också det som gör att det är väldigt viktigt att, tycker vi då, att stärka de demokratiska institutionerna, stärka representativiteten i de demokratiska systemen och öka tilliten till representativiteten. Vitalisera hela det som vi uppfattar som politik, demokrati. Ja, nu ritar det också. Nu är det ännu klarare. Eller hur? Ju kluddigare det blir här, desto klarare blir det i huvudet. Inte sant? Då går vi vidare. Snyggt! Ja, jag ritade om den så blev den bättre. Ja. Då ska vi prata om, vi pratar om makt, vi pratar om mönster av makt. Och vad tror ni vi ska prata om då när jag ritar det här? Va? Ja, nej, det ska, här ska inte handla om pengar. Det här ska handla om ett tänkande som finns. Som är så här, vi som är flest, vi vet naturligtvis bäst och därför ska vi bestämma mest. Majoritet och minoritet. Precis. Föreställningar om majoritet och minoritet och föreställningar om majoriteters rättigheter. Normbildningar, helt enkelt. Det här kan handla om etnicitet. Vi skriver V som är vit, S som är svart. Det finns ju många olika nyanser. Det finns i Sverige, precis som i alla andra länder, en föreställning om ett vi. Och det är ju vi då som har bott här länge. Ni vet, länge, inte för länge då, men ganska länge. Och det är vi som känner igen varandra, vi är lite gråbleka i hyn. Har lite råttfärgat, stripigt hår som man försöker få någon jävla ordning på. Vi som har namn som är lätta att säga, det känns bekvämt. Eller hur? Det är liksom vi, det är enkelt, vi läser av varandra, det känns bra liksom. Och så kommer det människor från andra delar av världen som har annan hårfärg och annan hudfärg och som har andra rötter. Och så tycker vi, lite jobbigt är det. Ja, det måste vi väl ändå tillstå att det är lite jobbigt sådär. Men det är klart att det kan ju gå om de blir som vi. Då kan det gå. Men de får ju anstränga sig lite. Eller hur? Ja, och så kommer det många och så börjar man tänka sig, nej men de vill inte alls bli som vi. Nähä. Ja, men då blir det ju jobbigt. Eller hur? Och så kom det ju väldigt många då i förra år 2015. Och då slog det till plötsligt panik i det som vi kallar för politik. Och regeringen fick panik och stängde igen gränserna med hänvisning till att man inte kunde garantera säkerheten. Och det skedde samma sak i hela den europeiska unionen. Alla vackra ord om mänskliga rättigheter, alla vackra ord om humanismen som grund, allting slängdes över bord. I en oerhört dramatisk utveckling som för Sveriges del innebär att Sverige gick från att vara bäst i klassen till att vara sämst. En asyllagstiftning som bryter mot det mesta som många av oss trodde var självklart att Sverige stod för. Både FN-konventioner och asylrätt och barnkonventioner och så vidare. Ni känner till det där. Jag har aldrig i mitt hela politiska långa liv varit med om en sån oerhört dramatisk förändring. Som just handlar om synen på mänskliga rättigheter och demokrati. Och detta lever vi med nu. 4916 dog i Medelhavet år 2016. Och det fortsätter. Flykten har inte minskat för att svårigheterna att ta sig in har ökat. Och det vet alla. Alla vet att det är så. Människor flyr för att de flyr för sina liv. Då spelar det ingen roll hur motståndet ser ut vid gränserna. Det finns bara en möjlighet och det är att fly. Och där är Sverige nu ett exempel på hur man kan hantera det som man talar om i termer utav inte människor, individer, utan strömmar och volymer. Det här är en period som kommer gå till historien som den stora skammens tid.
Och det är det som vi lever i nu och det är det som vi måste ändra på. Den här nuvarande asyllagstiftningen som också förvägrar återförening, som förvägrar älskandes att återförenas, som förvägrar barn att återförenas med sina föräldrar och så vidare och så vidare. Allt detta är ju inom en ramen för en asyllagstiftning som ska gälla 3 år har man sagt, till 2019, alltså efter valet. Och vi måste hjälpas åt att få upp den här frågan innan valet. För att få en parentes satt så fort som möjligt. Väldigt många jobbar med detta, det vet ni. Olika organisationer, olika flyktingorganisationer, Rädda Barnen, Röda Korset. Ja, många håller på och vi behöver vara fler som håller på ännu mer. Men det här är alltså inget nytt. Den här misstänksamheten och viljan att stänga dörren istället för att öppna den. Det har funnits länge och det har varit särskilt tydligt på arbetsmarknaden. Det finns mycket statistik som visar på det. Att om man är utomnordisk invandrare så tar det mycket längre tid innan man får jobb än om man är inomnordisk invandrare. Det är många som har råkat ut för det här, som försöker byta namn eller inte skicka med fotot och så vidare. Allt det där känner ni till, eller hur? Det handlar om strukturell rasism. Det handlar inte om enskilda individer som i enskilda tillfällen åker enskilt illa ut, utan det är ett mönster i samhället. Är ni med? Det kan handla om sexualitet. Skriver vi hetero här och så skriver vi HBTQ här, förkortningen för homosexuella, bisexuella, transpersoner och queerpersoner. Och så här finns det en kollektivt buren föreställning om att sexualitet är något som uppstår i mötet mellan två personer av olika kön. Och när det tar sig andra uttryck, när människor har en annan sexualitet, när människor har en annan könsidentitet eller andra könsuttryck, så tycker man att det är något konstigt. Det är något fel, det är något fult, det är något onormalt, det är något kriminellt var det en gång i tiden i Sverige också. Ända till i slutet på 40-talet. Vet ni, vet ni vem som gjorde heroiska insatser för att få bort kriminaliseringen av homosexualitet i Sverige? En kvinna förstås. Va? Precis, Elise Ottesen Jensen som åkte runt land och rike och hade väskorna fulla med pessar som hon provade ut på kvinnor i dragiga lagårdar för att hela samhället var ju emot henne och hon ville att kvinnor skulle kunna ha självbestämmande över sina graviditeter och sin egen kropp. Hela samhället hatade henne och hon höll på ändå. Och tillsammans med några andra läkarkollegor så drev hon väldigt hårt en opinionsbildning i förhållande till politiken för att man skulle häva kriminaliseringen. Och det gjorde man, men till priset av att det blev en psykisk sjukdom. Och det var det ända till i slutet på 70-talet. Då hade ju RFSL och många sådana organisationer genom ett långsiktigt organiserat opinionsbildande arbete mot politiken, ut med fördomar, in med fakta, kommit så långt så att man var beredd att fatta beslut i riksdagen. Pang, sa det, så slog talmannen klubban i bordet så blev en massa människor friska. Diskrimineringen fortsatte. Och fortsätter. Fortfarande är det många människor i vårt avlånga land som inte kan, vill, orkar vara i sin egen identitet. I själva verket så finns det ju väldigt mycket forskning på det här området som säger att kön är inte alls så specifikt som vi har gått och trott kanske i långa tider. Det kan vara ganska glidande på en skala. Ibland är det väldigt tydligt att könsorganen pekar utåt. Ibland är det väldigt tydligt att könsorganen pekar inåt. Ibland är det inte så tydligt. Och det kan uppstå variationer. Det finns i själva verket en mångfald i att vara människa om vi vågar bejaka. Där är vi inte ännu. Så därför finns det också här en strukturell diskriminering. I bägge fallen här så kan man också bli utsatt för våld. Man kan bli nedslagen, jävla svartskalle, misshandlad. Också här, jävla bög, man kan bli nedslagen, misshandlad. Den här typen av brott som har rasistiska eller homofoba förtecken går under en särskild rubrik som heter hatbrott. Och tittar man på Brottsförebyggande rådets hemsida så rör det sig om över 5000 anmälningar per år. Då kan man tycka, oj, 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 det är ju mycket på 365 dagar. Men det är ju bara så här lite utav så här mycket, säger de som jobbar med det. De flesta anmäler inte för man är rädd för repressalier. Och inte alla queerpersoner går under den hatbrottslagen? Nej, inte transpersoner. Det är fortfarande en psykisk diagnos. Ja, transpersonernas rättigheter är kvar. Intressant. Och inte sex. Ja. Det finns kvar att göra på det här området. Det kan också handla om funktion, skriver jag här, och så skriver jag variation.
Och då pratar vi om människor som har fysiska eller psykiska funktionsvariationer. Jag kanske sitter i rullstol, finns ingen ramp, finns ingen hiss, jag kommer inte in, jag kommer inte upp på det där fiket där kompisarna är, jag kommer inte upp på det där partajet som är på tredje våningen eller vad det nu är. Förstår ni? Jag kanske kan gå till frissan, men det är ju en sån smal dörr till toaletten så jag vågar inte gå dit. Bristande tillgänglighet handlar detta om, och det är ett stort problem i vårt samhälle, i bostadsområden, i arbetsplatser och i också offentliga rum. Det här finns bra lagstiftning emot, kommunen har ansvar men de tycker det är för dyrt. Det faller ut i form av strukturell diskriminering. Det kan handla om någon psykisk diagnos, jag kanske har ADHD eller Asperger eller något, eller har någon barn som har, något barn som har det. Möts inte jag av kunskap om vad detta är så blir jag sedd som en otroligt jobbig person. Och jag kommer att slussas hit och slussas dit och jag ramlar mellan alla stolar som man kan ramla emellan. Det är ett jätteproblem att kunskapsläget är så lågt i de här frågorna. Och det innebär att många personer får inte möjlighet att utveckla sig i sin fulla potential. Är ni med? Mm. När man pratar om det här är ju de vanligaste då, diskrimineringsordningarna brukar man kalla det för. Då brukar man här, man är inte blind och döv för det här, utan man pratar om det och säger att det är inte bra att vi har strukturell diskriminering. Det har vi, det har man koll på. Och då säger man också så här att ja, vi har ju rasism och vi har homofobi och transfobi och funkofobi och så har vi ju sexism. Och så lägger man dit här kön, det här är ju tecknet för kvinna och det här är tecknet för man. Och så slår man ihop det där och säger man, det är inte bra. Nu måste vi, det är strukturella problem. Vi måste arbeta långsiktigt, organiserat, strukturerat. Och vi måste ha ett mål och målet heter mångfald. Vi ska ha ett samhälle som uppvisar mångfald. Alla ska kunna vara med. Det gäller invandrare, det gäller HBTQ-gruppen, det gäller kvinnor och det gäller människor med olika funktionsvariationer. Alla ska kunna vara med. Nu ska vi göra mångfaldspolicies och sen ska vi göra handlingsplaner och sen ska det ner i organisationerna och ut och så ska det påverka och förändra och påverka rekryteringar och allt möjligt sånt där. Är det någon som har någon erfarenhet av att ha arbetat med detta? Ja? Har det gått bra? Det går framåt. Det gör det? Ja. Ja. Jag talar just nu om psykiska funktionshinder. Ja. Där går det framåt. Ja. Okej, okay. Långsamt. Ja. Ja, jag ska ju ärligt säga att jag har ju haft kanske 1000 sådana här möten nu. Jag har hittills inte träffat på någon som står upp med lysande ögon och säger yes. Vilket verktyg för förändring. Vi gjorde en fantastisk mångfaldspolicy med hela styrelsen var inblandad och sen gick det ner på chefsnivå och där gjorde vi en fantastisk mångfaldsplan som sen gick ner i hela organisationen och förändrade hela organisationen och förändrade hela rekryteringen. Vi fick en helt annan sammansättning och en kreativitet som det slog gnister om. Nej, det har jag inte upplevt ännu. Men det är så att det går framåt på en del håll. Det gör det. Och det är bra. Vad är det som är fel här då? Det är något som är fel här. Kan ni tänka er? Va? Att kvinnorna är med. Det är ingen minoritet. Nej, det är inte det. Och det är igen en sån här mental föreställning som slår igenom när man buntar ihop det så här. Och säger att alla ska vara med, det gäller både invandrare och kvinnor och människor med funktionsvariationer. Dessutom så osynliggör man det faktum att det är väldigt olika här att vara kvinna och man. Om man är invandrad eller om man har funktionsvariationer. Hela den kunskapen försvinner. Alla invandrare är ju inte lika, eller hur? Kön går igen också där. Den kunskapen försvinner. Det innebär alltså att det är fel det här. Så ni som har ritat nu då, ni ska rita kryss över här och så skriver ni fel för säkerhets skull ordentligt. Så ni kommer ihåg det när ni ska prata med de här fem. För alltså, gör man fel analys från början så kan man ju inte göra rätt saker sen. Så det är väldigt viktigt detta. Kvinnor är inte någon minoritetsgrupp. Nej. Så då är ju den intressanta frågan, hur ska vi göra då? Hur ska vi illustrera det som har med makt och kön att göra? Ja, då ska vi sätta på oss de här genusglasögonen och så ska vi naturligtvis hålla oss till fakta. Och då ska vi titta på det absolut tydligaste området i alla avseenden när det gäller såna här frågor och det är arbetsmarknaden. Och så ska vi titta i det här lilla häftet. Här har ni alla fakta som ni behöver. Statistiska centralbyråns lathund om jämställdheten heter På tal om kvinnor och män. Är det någon som har sett den här?
Ja, men några. Den utgår fortfarande från tvåkönsnormen. Ja, det gör den. Den har sina brister, men den har också sina oerhörda fördelar i att få fram statistik om hur det ser ut i samhället. Det är alltså handlar om befolkning, hälsa, utbildning, tidsanvändning, omsorg, förvärvsarbete, lön, inkomst, brott och inflytande och makt. Allting är uppdelat på kön. Än så länge bara på två, och det kommer säkert att utveckla sig så att det blir fler. Men här finns fakta i målet som kan göra att vi kan svara på den här frågan. Är Sverige ett jämställt land? Här finns också en beskrivning av det nationella jämställdhetsmål som vi har. Vet ni om att vi har ett sånt? Har ni hört talas om att vi har miljömål? Har ni hört talas om att vi har nationella jämställdhetsmål? Vet ni hur det lyder? Det övergripande målet är så här. Vi ska ha lika mycket makt att forma samhället och våra egna liv, oavsett om vi är kvinnor eller män. Det har alla riksdagspartier sagt ja till. Sverigedemokraterna hade inte kommit in då, det här var våren 2006. Alla partier tycker så ska vi forma samhället. Vi ska ha lika mycket makt att forma samhället, oavsett om vi är kvinnor eller män. Mm? Det är nedbrutet i fyra undermål. Ett handlar om representationen. Det ska synas i samhället att kvinnor och män kan ha alla poster och positioner. Har vi kommit dit? Nej. Två handlar om rättvisa, ekonomi. Vi ska vara ekonomiskt självständiga i livet och livet ut. Alltså rättvisa löner och pensioner. Har vi det? Nej. Tre handlar om reproduktionen. Vi ska dela lika på föräldraransvar och på det obetalda arbetet hemma. Gör vi det? Nej. Fyra handlar om att utplåna mäns våld mot kvinnor. Har vi gjort det? Nej. Så om jag frågar er då, är Sverige ett jämställt land, så svarar ni? Precis. Och det är en kunskap. Det är alltså ingen åsikt. Utan det är en kunskap. Vi har kunskap om målen. Vi har kunskap om verkligheten. Och det finns stora luckor här. När man har tagit till sig den kunskapen, då kommer nästa led, och det handlar om åsikter. Vad vill vi göra åt detta då? Ja, uppenbarligen vill de flesta inte göra någonting. Uppenbarligen är det väldigt många som tycker ja, det är, men det är bra, jag tycker det är bra. Det är, eller hur, annars skulle det göras mycket mer. Sen kan man ju ha åsikten att det här är ju inte klokt att vi inte har kommit längre, nu får vi lägga på ett kol här. Man kan ju till och med ha olika åsikter om vilka kol man ska lägga på, men man kan aldrig ha en åsikt om huruvida Sverige är jämställt eller inte, för det är det alltså inte. Det är väldigt tydligt när man läser det här. Då ska vi titta då på arbetsmarknaden. Och så ska vi titta på, så den här, jag ska, ni ska skaffa den här alltså. Ni kan gå in på SCB, Statistiska centralbyråns hemsida, och så kan ni ladda ner, och kostar det gratis, så kan beställa, den kostar 50 kronor. Den kommer ut vartannat år. Den heter På tal om kvinnor och män, Lathund om jämställdhet. Nästa kommer 2018, så det håller ju ett tag, 50 kronor. Det är ju bra, den är väldigt bra att ha på sig. Förstår ni rätt vad det är? Ni som nu kommer att bli identifierade som feminister, eftersom ni ska gå med i feministinitiativ allihopa. Så kommer ni rätt vad det är, så kommer ni att träffa någon sån här jävla feminister. Jävla, här har vi kommit så långt. Det där möter man ju till och med i media, eller hur? Jag har ju suttit i sån här debatt. Har jämställdheten gått för långt? SVT. Public service. Förstår ni? Det är ju en intellektuell kollaps. Hur kan lika mycket makt ha gått för långt? Fundera på det. Ja, i alla fall, när man möter någon sån här då, som är upphetsad och tycker att man ska resa väldigt långt bort, eftersom det är så färdigt här, då kan man förhålla sig lite kunskapsbaserat, och då kan man fråga sig, säger du det? Tycker du det är klart? På vilket område då? Frågar man, och så säger den där personen åt, tar man upp den här, slår man upp. Nej. Det är så här, förstår du, säger man, och så visar man här. Förstår ni? Och sen så säger man att det finns kunskap att få, och sen behöver man inte bry sig mer. Man behöver inte hålla på och lägga massa energi på saker. Repetera vad man ska ta. Statistiska centralbyrån. www.scb.se. Där finns den här, På tal om kvinnor och män. Vad var det på sc.se? Inget mer. Statistiska centralbyrån har scb. Den är superbra. Nu tittar vi på vad de skriver där om de här områdena där vi vet att det är tydligt. Och då tittar vi på löner och anställningar, och då kan vi se ett väldigt tydligt mönster. Nämligen här i det vi kan kalla för LO-gruppen är kvinnor underst.
Här i TCO-gruppen är kvinnor underst. Här i SACO-gruppen, akademikerna, är kvinnor underst. Det här är den stora strukturella löneskillnaden som vi har. LO-gruppens kvinnor har lägsta lönerna, sämsta anställningstryggheten, sämst arbetsmiljö och ofrivillig deltid. Och här är det samma mönster. Här är skillnaden alltså mellan vården och verkstaden, mellan ICA och IT, mellan socionomen och ekonomen. Kvinnokodat och manskodat. Det är en jättestor skillnad. Det är en strukturell löneskillnad som handlar om värderingar av arbete. Att det är väldigt olika. En gymnasieexamen på vårdlinjen är alltså väldigt många tusenlappar mindre värd än en gymnasieexamen på verkstadstekniska linjen. Jag har tidigare lutat mig mot en utredning som kom för några år sedan som visade att skillnaden om vi räknar genomsnittslön och räknar upp kvinnor på heltid för att kunna jämföra så var skillnaden 4 400 kronor i månaden. Det innebär under ett arbetsliv på 40 år minus 2,1 miljoner kronor för en enskild kvinna. Tittar vi på den faktiska inkomsten utifrån den faktiska arbetstiden så är det minus 3,6 miljoner kronor. Väldigt mycket pengar och det sätter sig alla socialförsäkringssystem, sjukkassan, a-kassan, föräldraförsäkringen och i slutändan i pensionen. Vi har ett pensionssystem i Sverige som bara utgår ifrån livslön. Låg pension, låg lön, låg pension. Hemma med barn, låg pension. Arbetslös, låg pension. Sjuk, låg pension. Luffa runt världen i 18 varv, låg pension. Så fort du inte är på jobbet så får du låg pension. Det pensionssystem som vi har idag som beslutades i mitten på 90-talet av alla partier här utom Vänsterpartiet. Det skulle bli en blocköverskridande överenskommelse för vi skulle ha ett robust och hållbart pensionssystem. ATP-systemet var för dyrt, sa man. Då hoppade vi av, jag var ledare då i Vänsterpartiet och sa det här går inte. Ja, men det är ju ett jättebra system och det är könsneutralt. Jaha, men verkligheten är ju inte könsneutral. Lönerna, ja, det är inte vårt bord. Nej, lönebildningen är en helt annan fråga. Ja. Dessutom får ju nu kvinnor ett väldigt bra verktyg för att kräva högre lön. För annars får de ju så låg pension. Så det var ju inte så att man inte visste vad man gjorde. Man visste precis vad man gjorde. Konsekvenserna av detta groteska system är att idag produceras hundratusentals fattigpensionärer. När den absolut övervägande majoriteten är kvinnor. Som har en sämre ekonomisk standard än vad studenterna har. Som ligger flera tusentals kronor under det som vi kallar för fattigdomsräcket i EU. Det är helt katastrofalt detta pensionssystem och det måste vi alltså förändra. Och det är lite svårare att göra än andra saker för det sitter en pensionsarbetsgrupp här med alla partierna här utom Vänsterpartiet och de har låst in sig. Alla har fingrarna i syltburken och man skruvar på locket och säger vi ändrar ingenting med mindre än att alla är överens. Och det blir heller ingen politisk debatt då. Förstår ni? Vi har skrivit en utmärkt pensionsrapport som Lotten som sitter här är huvudförfattare till och den finns på nätet. Pensionen, en patriarkal historia. Där har vi dels redogjort för hur det ser ut men framförallt hur det skulle kunna vara. Genom att höja garantipensionen, genom att ha en annan beräknande grund. Och det finns hur mycket som helst att göra vad man vill. Och det här måste också bli en väldigt viktig fråga i valet. Vi måste ha ett pensionsuppror. Nämligen och också avsätta den här arbetsgruppen. Det är som i, jag brukar säga det är värre än i Vatikanen. Där ska det i alla fall komma ut lite vit rök. Det kommer inte ut någonting här. Inte ett knäpp och de är inte med i debatten och ingenting. Det är hemskt. Ja, kvinnor är underst. Nu har det kommit en alldeles ny rapport ska jag säga. Som jag nu bara för att jag har fått en utskriven idag kan vifta med så ni förstår hur aktuell den här frågan är. 76 miljarder står det här, prislappen för den strukturella löneskillnaden. Det är lönelotsarna heter de och Sveriges kvinnolobby och ett antal fackförbund som har skrivit under här. Och vet ni vad de föreslår? Feministisk initiativspolitik. Som är nämligen att ge Medlingsinstitutet i uppdrag, det är en myndighet som är tillsatt utav politiken, genom i uppdrag att modernisera lönebildningen. Så att vi får jämställa löner. Vi kan inte ha ett märke som man har nu. Jag vet inte hur insatta ni är här. Men det är märket i industrin som är löneledande. Och man får inte gå över det där märket. För då ramlar alltihopa den svenska modellen ihop sig. Men det innebär att det kan aldrig bli skifte där. Det har vi sagt att så kan man inte ha det. Och det är Medlingsinstitutet i uppdrag att modernisera lönebildningen. Säger de nu också. Inrätta en jämställdhetsfond. Dit alla arbetsgivare betalar plus staten. Dit företag kan söka som rättar till lönerna.
har varit vår politik sedan 2006. Nu säger de det här. Det tar tid, 10 år tog det, sen fick vi igenom vår politik här. Men den är ju ännu inte igenom i riksdagen. Men så ser det ut med det. Kvinnor är underst. Vi går vidare här och jag vill bara kort nämna att vi har samma struktur här. Kvinnor är underst. Tittar vi på gruppen invandrare så kan vi ju titta på i dagens situation så är kvinnor oerhört mycket mer sårbara än män. I den situation som vi har av flykt. Kvinnor har inga identitetspapper som regel. De får betala med sina kroppar för varenda gräns som de överskrider. Kvinnor blir också ansatta på förläggningar och annat, utsatta för sexuella övergrepp och liknande. Om vi tittar bakåt i tiden på arbetsmarknaden så sa jag att det tog mellan 7 och 9 år för en utomnordisk man som är invandrare att få jobb. Det tar mellan 9 och 11 år för en utomnordisk kvinna. För att det finns den här föreställningen i samhället att det är viktigare att män har arbete och lön för män är familjeförsörjare. Vare sig de är det eller inte. Och att kvinnor har någonting viktigare att göra än att jobba, nämligen familjen, vare sig de har någon eller inte. Och därför så blir det här glappet. Så kvinnor är underst. Det finns också samma förklaringsgrund till varför kvinnor med funktionsvariationer har en mycket, mycket sämre ekonomi än män. Nämligen att det är Arbetsförmedlingen som har att vidta åtgärder, heter det ju, när man ska hjälpa människor in eller ut i verksamheter. Och då är det ofta så att verksamheter som ger lön går till män och sysselsättning utan lön går till kvinnor. Det finns mycket deprimerande dokumentation av detta. Så kvinnor är underst. Och nu ska vi då rita den maktstruktur, det maktmönster som handlar om kön och makt. Då tar vi ut alla underdelar. Sätter vi dem här. Och så tar vi ut alla överdelar och så sätter vi dem här. Och de här två är då lika stora. Det här är det som vi kallar för genuskontraktet eller könsmaktsordningen eller den patriarkala maktordningen, vilket ord vi nu vill använda. Och det är ju det som ligger som en plattform i alla våra samhällen. Lokalt, regionalt och globalt. Och det här handlar om makt, precis som i de andra. Och det är en massa strukturella konflikter i detta. Det här är någonting som vi står och går i. Alla av oss. Det påverkar oss från vaggan till graven. Och det är en grundbult i organiseringen av alla våra samhällen. Föreställningen om att vi är så olika när vi har olika kön. Så vi har helt olika förväntningar på oss. Vi ska vara på olika platser. Och vi ska göra olika saker. Och vi är olika mycket värda. Och det handlar om makt. Det är alltså en relation. Makt är alltid en relation. Makt är aldrig någonting fritt svävande. Om det är någon som har mycket makt så är det på bekostnad av att någon annan har mindre. Och på den strukturella nivån är det så att gruppen män har mer makt och inflytande på kvinnors bekostnad. Det är en relation. Och det är viktigt att förstå för att det finns ju de som tycker så här. Ja, vi har de här könsstereotyperna och vi har det här att vi ska dela upp. Det är ju inte bra så blir det så där och det är ju inte bra. Nu måste vi hitta på någonting som gör att kvinnor kommer upp på mäns nivå. Man tror att det är så här det ska gå till. Och då kan man sitta här och säga så här, jag förstår inte att de står ut med det där. Ska vi skicka dem på kurs så de lär sig att ta för sig i förhandlingarna? Eller en inspirationsdag kanske? Har ni hört om det? Det är en stor industri. Är det någon som har varit på det? Va? Är det någon som har varit på det? Fantastiska tillställningar. Va? Det brukar vara man samlar 1500 kvinnor i en jättestor sal och ser en konferencier som brukar vara känd från TV, ganska ofta en man faktiskt. Och sen kommer ett pärlman av fantastiska kvinnor som berättar om sina livsresor. Någon har bestigit Mount Everest. En otrolig utmaning. Någon har startat 34 företag innan hon fyller 27. Ett entreprenöriellt geni. Någon har haft en svår sjukdom och kommit ut och sett ljuset på andra sidan. Och sen är det lunch, får man en fantastisk lunchbaguette och mingel. Och sen är det några livsresor till och sen så får man en liten doggy bag när man går hem med några fantastiska krämer och en liten chokladbit mörk mint. Arbetsgivaren betalar. Ja, kvinnor har det inte så roligt. De måste få komma ut. Förstår ni? Jag har aldrig hört att man samlar så mycket män på en gång och säger att de saknar inspiration. Om ni inte för att de vill komma ut. Ja, men det, alltså, det handlar ju om, samlar man så där många män så handlar det om kick-off. Nu ska det hända grejer.
mobilisering för facklig kamp. Aldrig har jag hört att man säger åt män att de ska gå på ett visst ställe och samlas samtidigt, sen ska de gå hem och smörja in sig. Det är ett väldigt tydligt uttryck för synen på kvinnor. Men det är alltså en maktrelation detta. Vi talade om uttrycken på arbetsmarknaden, vi talade om löner och anställningar, väldigt tydligt. Vi kan också tala om den uppdelade, könsuppdelade arbetsmarknaden. Här har vi vård, omsorg, utbildning, kultur och service. Här är bygg och betong, produktion och pengar, om det är mycket pengar. På 70-talet när vi pratade om de här sakerna, några till har ju varit med lika länge som jag, så sa man att det här var den närande sektorn och det här var den tärande sektorn. Kommer ni ihåg det? Och lustigt nog så handlar militären här. Jag har aldrig sett att de har gått med vinst. Överhuvudtaget, inte på något plan. Och det visar hur starka könsnormerna är. Det är också så att en del jobb byter kön. Intressant. När jag gick i skolan och några med mig så var det ju majoriteten män i skolan. Kvinnorna fanns i småskolan, i ettan och tvåan och i matbespisningen. Kvinnorna avancerade, gick in på mellanstadiet, gick in på högstadiet, tog över hela grundskolan. Det var stora rubriker i tidningarna. Oj, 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 hur ska det gå? Kvinnorna fortsatte in på gymnasiet och tog över hela skolan. Och det som hände då var en feminisering av utbildningssektorn. Statusen sjönk, löneutvecklingen stannade av. Och det värsta av allt, man slutar lyssna på professionen. Går det att lägga till transgender på sidan av som en parentes till att de inte är inräknade alls än så länge? Vi lägger till det sen. Jag ska bara göra klart. Den här situationen är en viktig del till varför skolan är i den situationen som den är. Att man har slutat att lyssna på professionen. För i det här genuskontraktet så är det också inbyggt att kvinnor lyssnar på män och män lyssnar på män. Kommer ni ihåg, några av er, att vi hade en myndighet som hette JämO? Kommer ni ihåg att vi hade en man som var chef där ett tag? Kommer ni ihåg vad han hette? Claes Borgström. Han var bra. Visst var han jättebra. Han sa inget nytt. Nej. Men väldigt många lyssnade. Man lyssnar på män. Man gör ju det. Kommer ni ihåg vad JämO före honom hette? Lena. Du har helt rätt i det, Lena Svenius. Det är väldigt få som kommer ihåg det. Väldigt många kommer ihåg Claes Borgström. Många lyssnade när Claes Borgström pratade. Han sa ingenting som inte Lena Svenius också hade sagt. Nej. Och sen kom det en ny efter honom och hon sa samma sak. Det var inte så att han slutade för problemen var lösta. Men det var ju så att när Claes Borgström kom, och han var bra, jag gillar honom, det är inte det. Men då plötsligt så började alla att lyssna. Och så, va? Nej men är det så här det är? Är det verkligen? Nej men det här? Så nej. Nej men nu måste vi ju ändå göra någonting. Nu får vi, och det var debatt, kommer ni ihåg? Och tv och media och jösses här. Och sen så när han slutade så blev det tyst igen. Det är ett väldigt tydligt, en tydlig illustration på detta. Att kvinnor lyssnar på män och män lyssnar på män. En annan tydlig illustration på detta är vad som händer när en ny liten människa kommer till världen. Här. Hen kommer till världen. Så är det fortfarande, med lysande individuella undantag, så är det fortfarande kvinnors ansvar och mäns tillval. Och det syns på uttaget utav föräldraförsäkringen. Det är 75% här och 25% här. Av de som tar ut, 25% av männen tar inte ut alls. När barnet är under 2 år så är det 83% och 17 här. Och det är den här siffran som gör att en del arbetsgivare fortfarande ser på kvinnor som riskprojekt och håller nere ingångslönen. Även om man har samma utbildning och ska göra samma sak som den manliga kollegan. Det så kan det skilja 1500 i ingångslön. För man tänker arbetsgivaren, ja det är en kvinna, nu blir det snart en barn där och så blir det 83, 17 där och så blir det snor och nu är en dag i förskolan och så blir det vabb och så blir det ganska tätt mellan de två första och så blir det mera 83, 17 och så skiljer de sig kanske och så blir hon ner till 75% och så blir det mera snor och mera vabb och så här, vi behöver ju någon och hon har ju rätt kompetens men vi håller ner i lönen lite så får vi se hur det går. Och så kommer kurskamraten som är man, ung man, sugen på karriär. Jättebra, tänker arbetsgivaren. Honom lägger vi på lite här så han kommer in i karriärstegen. Vi ska ha pensionsavgångar snart och så där. Det blir bra. Och så kan de konstatera en löneskillnad på 10 000, 1500 kronor. Det här har kartlagts av några av akademikerförbunden som väljer att kalla det för oförklarade löneskillnader. Det har jag just förklarat dem. Här finns ju också föreställningen fortfarande i Sverige om att
Männen ska vara ledare. Ni har säkert läst om det. Hört om det, erfarit det. Det är fortfarande så. I Sverige vill man inte, men till exempel lagstifta om en annan könsbalans i de börsnoterade företagets styrelse. Det är ju inte, säger ju inte allt om allt, men det är intressant att det finns ett sånt enormt motstånd just i Sverige. Väldigt många andra länder, de skandinaviska och många europeiska länder, har redan fixat det där för att man vet att blandat är bättre. Helt enkelt. Större utbildningsnivå får man och större kreativitet i grupperna, bättre ekonomisk effektivitet och bättre lönsamhet. Nej, rör inte min styrelsepost. Man får bära ut dem med fötterna före. Det är en pinsamhet. Här ligger Sverige risigt till om man tittar på andra länder. Det mest destruktiva uttrycket för det här är föreställningen om att män ska ha en särskild position med ett särskilt uppdrag i relationer. Män ska vara familjeöverhuvuden och försvara och beskydda kvinnor och barn. Och territorier med vapen i hand. Det förlägger våldet här i maskulinitetsbegreppet. Och det får oerhört destruktiva konsekvenser. Det här finns i alla våra relationer, från de intima ut till de internationella. Idén om konkurrens och dominans. Det är inom, vi vet, det finns siffror på det mesta. Mäns våld mot kvinnor. Kan vi ju titta på olika brottsrubriceringar. Det finns allt ifrån sexuella trakasserier till kvinnofridsbrott och misshandel och våldtäkt och i slutändan mord. Tittar vi på statistiken så rör det sig, om vi tittar på misshandel så rör det sig om mellan ungefär 27 000 anmälningar per år. Vilket ju är gigantiskt, kan man ju tycka. Samtidigt så säger ju alla som jobbar med det här inom socialtjänsten och kvinnojourerna och polisen och sjukvården att man vet ju att de allra flesta anmäler inte. Det är väldigt svårt att anmäla en person som man lever i en relation som kanske har börjat med både kärlek och passion och man kanske har barn ihop och så. Och det är väldigt svårt att erkänna att jag blir slagen. Det är oerhört skamfyllt detta. Så därför så anmäler ju de flesta inte. Så man säger att man får multiplicera de här siffrorna med 4 ungefär för att komma upp i det som kan vara verkligheten. Och det innebär över 100 000 sådana situationer varje år där kvinnor får på ett eller annat sätt erfara våld som en del i sin vardag. Många barn som växer upp i familjesituationer med våld och som får trauma för livet. Och det är klart att förutom att det är, kvinnor får sina liv söndertrasade så är det ju också gigantiska samhällskostnader förknippat med detta. Det kan också vara våld i namn av heder och då är det ju inte en person utan då är det en familj som i en kanske klanstyrd hierarki anser sig ha rätt att kontrollera en ung människas sexualitet, en ung kvinnas eller en ung mans sexualitet. Man får inte vara med den och man får inte gå där och man ska vara klädd sig. Man kan hota med våld och man kan utlösa våld och också det kan gå till mord. Det är också våldet i samhället, våld i namn av just konkurrens och dominans. Jag tänker på det allt mer beväpnade gängvåldet som finns i framförallt våra storstäder. Det handlar om revir, det handlar om kontroll, det handlar om makt. Och jag tänker på det våld som också finns inom idrottsrörelsen, supporterrörelsen. Vilket lag är störst, bäst och vackrast, det kan man slåss om. Och det gör man, före matchen, under matchen, efter matchen. Stor skadegörelse, ibland till och med så kan en person dö, som i Helsingborg för några år sedan. Och det är våldet i de internationella relationerna där stormakter anser sig ha rätt att med hot om våld och utlöst våld i militär form ha dominans och kontroll över territorier runt om i världen för att de passar in i någon stormaktspussel eller för att det finns naturtillgångar som är intressanta eller för att det finns tillgången till ett öppet hav. Och den allt mer beväpnade säkerhetspolitiska diskussion som förs i världen kräver en enorm upprustning. Allt mer högteknologiska vapen ska ha allt mer av kontroll av territorier. Och också utvecklingsländer tvingas in i en säkerhetspolitik som baserar sig på högteknologiska vapen. Vilket gör att pengarna går till det istället för pengar till mat, enkelt uttryckt. Vilket gör att det blir instabilitet i länderna och stor misstro mot den politiska eliten. Vilket öppnar för odemokratiska organisationer och terrorism. Detta allt hänger ihop.
alla de här våldsspiralerna hänger ihop. Och vi ser också i praktiken hur de går ihop. Kvinnors kroppar används som slagfält med systematiska skändningar. För kvinnor då inte kan gå tillbaka till sina byar och man på det sättet destabiliserar byar. Kvinnors våldtäkt av kvinnor är också, finns en systematik i det. Det är ett sätt att ge fienden skada eftersom man skadar fiendens egendom. Det hänger ihop i praktiken och då måste det också hänga ihop i politiken, tycker vi. Och det är därför vi har kommit fram till att om vi ska komma fram, om vi ska komma bort ifrån våldet, så måste vi ta avstånd från våldet på alla nivåer i alla relationer. Från den intima till den internationella. Vi kan inte ta avstånd ifrån våldet i de intima relationerna men heroisera våldet i de internationella relationerna. För det hänger ihop. Det har ett samband. Och därför så är vi antimilitarister i Feministiskt initiativ. Vi tycker Sverige ska ha en helt annan roll i den internationella säkerhetspolitiken. Vi ska prata om mänsklig säkerhet, inte om territoriell säkerhet. Och vi ska gå i bräschen för att arbeta för fred med fredliga medel. Vi ska upprätta early warning-system, identifiera kommande konflikter och se till att de inte beväpnas. Försöka jobba för att avväpna de konflikter som finns idag. Vilket ju får till konsekvens att vi heller inte kan hålla på att sälja vapen för att beväpna konflikter. Vilket vi ju gör idag. Och sen när människorna flyr undan de här beväpnade konflikterna så stänger vi gränsen. Kvittot på militarismens totala misslyckanden är 65 miljoner människor på flykt. Och detta måste vi sätta ett stopp för. Och då måste vi våga ta det civilisatoriska steget som det innebär att säga nej till det väpnade våldet och till militarismen. Vilket ju är en åsikt som inte några andra partier delar just nu. Nu har vi ju krigshets. Nu kommer Putin. Nu ska vi ha miljardrullning till det militära försvaret. Det är en paradox. De säkerhetshot som finns idag är allt mer globala. Det handlar om klimat, det handlar om terrorism. Och konsekvensen blir att länderna krymper sig och börjar försvara sig som nationer med militära medel i land efter land. Det går liksom inte ihop, inte sant? Men det kostar väldigt mycket pengar. Och det är för konsekvenser på andra politikområden som blir eftersatta. Så det är den ställningen som vi har. Mot våldet. Mot militarismen. Du ville rita in någonting. Ta väl jag den då. Att allting som inte är kvinnor och män, allting som inte är cis, oavsett om de är binära eller inte, är överhuvudtaget idag inte inräknat. Och ligger också längst ner på skalan. Mm. Av allting som är våld, våldtäkt, och eftersom att det räknas som psykisk sjukdom, inte heller får en bra pension. Mm. Och att det är den som allierar sig med den feministiska kampen, men även där på i princip alla plan inte är uttalat. Mm. Transpersoner går inte där under någon hatbrottslag. Och på 80-talet så viftade folk för homosexuellas och hbtq-kampens gemensamma lyft. Och sen så när cisbögarna fick igenom sina rättigheter så försvann de och allt stannade av. Ja. Så det var bara det jag ville lägga in. Okej. Och nu ska ni också lägga till följande. Ni ska rita in klass här i de här. För det är klart att alla kvinnor har inte likadant och alla män har inte likadant. Och det finns en väldigt tydlig koppling mellan klass och kön. Majoriteten av fattiga i Sverige, i Stockholm, i Sverige och i världen är kvinnor. Vill man göra någonting åt fattigdomen i världen så ska man stärka kvinnors ekonomiska självständighet. Det gäller också i Sverige. Det finns också naturligtvis de här föreställningarna och normbildningarna utifrån majoritet och minoritet finns i här också. Och det är ju också så att klimatfrågan har ett kön. Vi brukar tala om hur mycket vi belastar det här enda jordklotet som vi har. Vi brukar tala om ekologiska fotavtryck.
Och då är det för gruppen kvinnor storlek nummer 1 och för gruppen män storlek nummer 3. Och det beror inte på att män är elaka och kvinnor är snälla, utan det beror på att det finns mer pengar här. Och att mycket av de pengarna används till att utveckla konsumtions- och produktionsmönster som tär mer på de ändliga resurserna. Man brukar tala om att bovarna i miljödramat är bokstaven B. De tre bena brukar man tala om. Det är bostaden, biffen och bilen. Och de är större här än här, i den rika delen och i gruppen män. Man brukar lägga till det fjärde bet ibland, och det är kontrollen över börsen, den globala ekonomin, och det ligger också här. Och de här kunskaperna behöver man ha med sig när man ska förändra. De här kunskaperna om komplexiteten av maktfrågorna i vårt samhälle och kunskapen om att detta pågår i en samtidighet. De står inte uppradade så här efter varann och kommer vecka 2, vecka 7 och vecka 9. Utan det kommer hela tiden här. De göder och föder varandra, och som individer kan vi vara bärare av flera olika maktkonflikter samtidigt. Intressant. Hela den här kunskapen, hela den här analysen är det som är basen för feministiskt initiativs politik. Det handlar om kön, det handlar om klass, det handlar om etnicitet, sexualitet, könsidentitet. Det handlar om alla de här frågorna. Måste vi ha koll på. Inget utav de här frågorna är sidofrågor och särintressen. Utan de finns i en samtidighet och de påverkar varandra. De göder och föder varandra. Så det är det som ska in. Förstår ni? Nu gör vi en pil här. Ni som ritar på sånt där papper. Ni gör en pil där. Och sen så går vi tillbaka till den här. Och så kommer den där pilen där. Fortsätter den där. Och så kommer den där pilen där. Och så fortsätter den där. Tjup. Det är det det handlar om. Det är den kunskapen, det är den dimensionen av politiken som så länge har betraktats som icke-politik, som särintresse, som sidofråga, som minoritetsfrågor. Det är det som ska in här. För att vi ska kunna veta vad vi ska göra. Och för att vi ska kunna förstå vad vi behöver göra för att nå ett samhälle som är jämställt och jämlikt, som är fritt från alla former av diskriminering och där vi hela tiden tillsammans hjälps åt för att stärka mänskliga rättigheter. Då behöver vi detta. Och nu behöver vi det mer än någonsin, eftersom den här utvecklingen mot nationalism, mot försvagade mänskliga rättigheter, mot isolationism står på tröskeln. Då behövs det ett organiserat, systematiskt arbete som ger någonting helt annat. Och vi är så modiga i Feministiskt initiativ så att vi pratar om det här på ett annat sätt än de andra partierna. Vi säger inte att vi vill ha makten att regera landet. Utan vi säger att vi vill ha den makt som vi behöver för att få mandat att föra in det här. Vi tänker inte gå in i maktens rum för att konkurrera med andra partier. Det är inte det som är målet, utan målet är att få en utveckling i samhället och också stärka individernas möjligheter att utvecklas. Den kraft som vi definierar som den absolut största i all utveckling är kärleken. Den kunskapen och insikten om att vi som människor är totalt beroende av varandra. Och att vi i den starkaste av starka relationer kan identifiera den som är utan makt och kontroll. Den relation som inte gör anspråk på makt och kontroll. Det är en relation som flera av oss känner som föräldrar inför detta lilla, denna lilla nya människa. Där vi vet att här är det bara att älska på. Man kanske inte ens får något svar, men det är bara att älska på. En totalt reservationslös kärlek. För här är en ny människa som ska utvecklas och växa.
Och det sättet är det sättet som vi behöver lära oss att möta varandra. I en total respekt för varje individs unika men ändå lika roll. I relationen utan krav på makt och kontroll. Och när vi omsätter den i samhällelig nivå, så handlar det ju om solidaritet. Men den här ingrediensen måste vara själva basen. Mänskliga rättigheter. Respekt för varje människas lika värde. Mm. Kärleken är störst, säger vi. Titta, vad fan pratar de om? Ja, tänk efter. Vilket är den största och starkaste kraften i våra liv? Vad är det som gör att vi vågar vara människor? Det är kärleken. Jaha.